Jag ska lösa ekvationssystemet här med ersättningsmetoden. och Jag ser här på de här båda ekvationerna att jag har inte något y lika med eller x lika med. Så jag får börja med att lösa ut antingen x eller y. Så jag kallar det här för ekvation 1 och det där för ekvation 2. Och så ser jag att jag tycker att det här minustecknet här det är inbjudande i ekvation 1. Så jag tittar på ekvation 1 som ger då att y minus x är lika med 5. Och så sen så lägger jag till, jag adderar x på båda sidor här. Då kommer de där två att försvinna och så får jag att y är lika med 5 adderat med x här. Och det här sambandet då, det använder jag mig av i ekvation 2 här. Så ekvation 2 ger då att x plus y är lika med 9. Och så byter jag ut y här mot 5 plus x. Och då är det 5 plus x, då där, lika med 9. X plus x, det är 2x plus 5, lika med 9. Sen tar jag bort fem där, tar bort 5 där. De två tar ut varandra, så då får jag två stycken x är lika med 4. Och så delar jag med 2, delar med 2. Tar bort dem och så får jag att x är lika med 4 genom 2 som är 2. Så då vet jag vad x:et är här. Och då kan jag stoppa in 2 här istället för x i den här första rutan. Och så får jag att y är lika med 5 adderat med 2 som är 7. Så y är lika med 7. Svar. x är lika med 2. y är lika med 7. Så där har jag svaret i den här uppgiften.